Ladies and gentlemen, the blue and white, winner of the English League 1912 and 14, FA Cup winner six times, only Manchester United, Aston Villa and Spurs could beat that. Has it been in Great Britain from the northwest, Blackburn Rovers Football Club. Of manager Donald McKay. Hemma laget ställer upp enligt följande. Nummer 1, Mikael Bjerke. Och enligt tesen att den delbara människan är konstruerad har vi också på nummer 1, Tommy Andersson. Vi har 2 sjuor, Fredrik Andersson. Och Patrik Berg spelar dock inte samma roll. Magnus Andersson. Fyra Stefan Berg. Sex Stefan Lånet i matchen. Gratulerar honom till plats i Kvalsvenskan. Peter Henriksson. Björn Johansson. 12 Jörgen Johansson. Mats Jonsson. 15 Tore Lindström. 16 Leif Nilsson. Håkan Paulsson. 8 Mattias Karlsson. 11 Magnus Svensson. Och 14 Mikael Svensson. Vi har två maskotar också här. Två lyckliga killar. Pierre och Daniel Nilsson. Linjedomare. Attackerande varsin flank. Claes Johansson och Tommy Svensson. Och sedan har vi det stora nöjet att hälsa en av världens bästa rättskipare genom tiderna. Mycket välkommen hit till Björkvallen, Birk Wall, eller Birk Park, rather. A man with majestic behavior, fast decisions, and a wonderful judgment. Han har dömt i 3 VM-slutspel bland mycket, mycket annat. Erik Fredriksson. Och därmed kan spelet börja, som man säger i tennissammanhang. Yeah.
Ja, så det är jag och jag behöver se. Come on, come on, come on!
Händelslöst tredje värsta framstöt. Skea hade inte någon häromdagen. Jag tog mina glasögon. Jag drömde om att jag tänkte att jag behövde. Jag brönde mina mattor också. Jag fattade inte vad jag tänkte. Right.
the books ain't hit. Come on, Hold the one! Stop!
Oh,
Let's go.
Come on!
line is allowed to allow. Come on, get your last game back again. Come on! What's playing?
Lägg märke till nummer 4, Steve Agnew i Blackburn. Han påminner om Tommy Freid i glidtacklingar, gräshårighet och fighting spirit. Placeras av nummer 14, Jason Wilcox. Kom igen!
det var alltså. Nej, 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 Björn Johansson och Magnus Andersson efter väl frätat värv vinglar upp sig ett tag ut med kanten. Och nummer 3 Håkan Pålsson och nummer 14 Mikael Svensson kommer in för att sätta ytterligare sprutt på lagen här. Jörgen Johansson på galopp framöver. Come on.
De renners weer van Ramon stond en werden het ook zo bra. År 1939 mötte Blackburn Bolton i FA-cupen på Ewood Park inför 61 783 åskådare. Riktigt lika många är inte idag. Men cirka 500 personer finns här och det är en aktningsvärd siffra. Come on!
Come on.
Craig Skinner och Paul Chepston går ut och Blackburn gör således byten här. Det är byten alltså i Blackburn. Mike Duxbury är inne exempelvis. Kom från Manchester United på fri transfer. Precis före förra säsongen. Och sedan har Simon Garner kommit in nummer 12 och den ska ni särskilt observera, för han är Blackburns största målskytt i karriären genom tiderna. 186 mål på nästan 500 matcher. Get him out!
4, och det kan ha varit den grandiosa slutvinjetten. Det är inte mycket tid kvar, men man vet aldrig fotboll. Jason Wilcox, a beautiful goal. Applåder till båda lagen. We thank Blackburn Rovers for a good show, good performance, especially in the second half. And it was a match performed in a beautiful spirit. And our visitors, they won 4-0, but they beat Skrea 6-0, tennis score. Medan nu spelarna här samlas, så ska vi tala om att Lohans tidning alltså har skänkt priser till bästa spelare respektive lag. Och jag har nu stora nöjet och privilegiet här att hälsa Halmstad Bollklubbs mycket skicklige och dynamiske domtör Stuart Baxter välkommen. Först och främst grattis till segern ur Sundsvall. Och nu Stuart, du är enväldig juryman. Vilka har du utsett till bästa spelare i respektive lag? Ja, i det mesta har jag utsatt Robert Nordström. Trots att han fick en löpboll i korridoren och Peter Henrik så blev lite löp efter det. Men och sen i Blackburn Rovers så har jag tagit ut nummer 5, nummer 5, David May. Yeah, I'll be at Paul Pangster to Blackburn Rovers also. So to Blackburn I'd like to say that as an English coach working abroad, it's always nice to see an English team come and do a good performance. It's always nice to see a team come and do a professional job. I'm sure all the people in Manchester have enjoyed it. Thanks a lot, lads. Thank you very much, Stuart. Thanks very much, Stuart Baxter. Also, Robert Nordström. Och David May blir utsett mycket välförtjänt till bästa spelare respektive lag. Och de får alltså både priser här från Lohans tidning och också blomster överräckta av den gamle, luttrade, garvade Rennesvets skridskämpen Ragnar Karlsson.
Det var väldigt roligt för Robert som har lagt ner ett enastående arbete ihop med sina spelarkollegor. Det var ju spelarna som tog initiativet till detta fina evenemang. Och de är inte nog med att de lyckades bygga på så bra motstånd. Det blir ju också en hygglig publiksiffra, det måste vi säga. Så jag tycker att spelarna svarat för en strålande insats. Domaren får naturligtvis och hans våra linjemän får också blommor för sina fina insatser. Claes Johansson, Tommy Svensson och den i sina åtbörjor så resolute och distinkte Erik Fredriksson. En applåd för allihop här, är ni vänliga? Ja. Och därmed är detta över för den här gången. Vi hoppas på återstående. We will see you back, Blackburn, in the first division of course. There you are welcome, together with Sunderland next year. Thank you.